Jätteroligt, Kyle, att du är tillbaka efter ett års uppehåll ungefär. Hur känns det? Nej, det känns riktigt bra med tanke på det var inte många som trodde att jag skulle komma tillbaka. Vissa får det svårt efter en korsbandsskada, men jag hade korsband, min yttre ledband och även en muskel som hade släppt. Så jag kommer ihåg när jag var skadad, jag bara tänkte på Gud och sa till Gud, så här, låt mig komma tillbaka. Och sen, det, oavsett vilken nivå det är, låt mig bara få spela. Och nu blev det tillbaka till Superettan, så det känns helt underbart. Och det var ingen dålig insats, kan jag säga dig. Det var riktigt, riktigt trevligt att ha dig på plan. Och jag tror att du märkte hur folk uppskattade verkligen din återkomst till plan. Nej. Vad tyckte du själv om din insats under matchen? Alltså det var jättekul faktiskt. Jag spelade bara på inspiration och glädje. Och sen så fick man, eller jag kände ingen press. Valli sa till mig, gå ut och gör din grej. Du är inte ny i laget, du behöver inte, vi vet vad du går för, folket här vet också vad du går för. Så det var bara att gå ut och spela och ha kul och ja, det var det jag hade också. Det var riktigt kul. Det är jätteskönt att ha dig tillbaka, du är en av familjen, det vet du. Och vi saknar din dans lite grann, men det kommer väl snart, hoppas jag. Vad tyckte du om lagets insats i helhet? Alltså första 20 tycker jag ändå att vi spelar kanon faktiskt. Men sen så har vi svårt att komma åt dem. De får etablera ett spel nästan på vår planhalva och då är det ganska svårt att veta när man ska gå och när man inte ska gå. Vi fick inte riktigt tag på dem. Men alltså om man ser till hela matchen, vi är ändå en okej insats. Men det är ändå skönt att man kan, för i år i alla fall så har Syriska spelat fantastisk fotboll, men resultaten har inte gått med oss. Men idag gör vi ingen kanonmatch, men ändå så vinner vi med 1-0, så det sånt är positivt. Vi har vår duktiga försvarsspelare David Durmas. Hur känns det efter en sån vinst? Det känns jättebra faktiskt. Det var tre välbehövliga poäng och vi, som sagt, jätteskönt och vi är jättetacksamma för de här tre poängen. Hur kändes det att spela i den här backlinjen? Var ju lite nykomponerad så att säga. Kändes det bra? Funkade det bra? Det kändes bra i stora delar av matchen. Och jag tycker att de två som gick in har ju visat framfötterna på träningarna. Så att det var inga konstigheter på att de skulle göra en bra prestation. Vad tyckte du om din egen insats idag? Stabilt. Det kändes bra. Så att det var inga problem alls. Vad tycker du om, vad är det som har saknats i assyriska spel idag? Om du kan peka på det, om det finns möjlighet. Vi hade lite problem med sista passningen. Vi måste vara lite bättre på att värdera. Hittar vi det rätta beslutet i de speciella situationerna så höjer vi oss mer. Och med det kommer vi kunna dominera ännu mer matcher. Det här med dominera matcherna, det gillar vi. Vi ser fram emot det. Tack för er insats och på återseende till nästa match. Tack.